Guys, nu är jag här igen och kan inte somna igen. Jag vet att jag har gjort 3 sådana delar 10. Del 1, del 2, del 3. Nej, det här är del 3 nu. Alltså jag hoppas det här är sista gången på länge. Jag har haft problem att sova den här natten för jag har lite grov ångest för min kropp och det. Ja, för att jag har för några timmar sedan jag skulle ha ätit dålig andedräkt och grov ångest för det. Ja, ni vet, jag har ju pratat om det tidigare, att jag har grov ångest. När kroppen håller för, jag har ju sagt tidigare att jag hade velat ta mitt liv. Att min kropp håller på för det har hamnat mycket på lager, men det har blivit bättre. Ja, jag har inte fått min kropp för den ger en massa sjukdomskänslor. Alltså ont i halskänsla, spykänslor och allt. Och det har hänt så mycket på lager på flera gånger, till slut åker jag unge människa. Min kropp är mobbare, men inte lika stor mobbare, för jag liksom försöker tänka på andra sätt så att jag liksom inte går och grubblar för mycket på hur min kropp är. För den är inte liksom jätterolig. Jag är inte så nöjd med min kropp. Nej. Men jag vill berätta att det är skitjobbigt. Man inte kan somna heller. Nej. Klockan är 12 på natten och kan inte somna. Det här har hänt alla i livet någon gång. När det är svårt som jag har inga sömnsvårigheter. Det är just denna natten. Ja. Kul. Ja. Det här har hänt så flera gånger i mitt liv. Jag hatar att jag inte kan sova. De säger att man ska gå upp och man har somnat in 20 minuter. Jag ska uppe nu lite tills jag kan somna. Ja, ska ta någon dricks. Någonting att dricka. Ja, ja men då får jag tacka för er som tittar på denna videon. Säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Springklockan dela som ni alldeles säger. Och kommentera hur ni mår. Jag mår bra på ett sätt. Och sen mår jag dåligt en stund. Ja, vi ses nästa video. Hej då!